Scoreboarden är som innan. Vi adderade inte speciellt mycket till scoreboarden. En kissande officer är inte mycket att komma med på en divisionsanfall. Status är ungefär samma som innan. Och nu ska vi bläddra fram till uppdrag del 2. Vi hade alltså fått fel koordinater, så vi bombade ingenting i princip. Så vi måste flyga om. Men den här gången, nu har det ju hunnit bli dag eller morgon. Så mörkret kommer vara borta när vi är över mål. Och luftvärnet kommer vara berett på att vi kommer. Men vi har fortfarande samma mål som måste slås ut. Och för att inte bli nedskjutna när vi är över målet så tänker vi använda tossbombning för att minimera exponering för fientlig luftvärn. Och det står anfall rotevis här, men vi anfaller i tre grupp. Om tre grupper. Och det är i princip samma väg som förra gången vi startar och landar på Makeup. Åker upp till bytpunkt 1, viker av ner mot mineralnivå. Nu passerar förbi flygplatsen. Norr om flygplatsen och ungefär i höjd med flygplatsen så börjar vi vår forcering in mot mål. Och sen är det då ungefär en halv mil innan så gör vi en upptagningen och det är ungefär här. Är ungefär en halv mil. Är det Mach 0,9 så är det, vad är det 4,8 kilometer som man gör upptagningen på om jag minns värdena rätt. Och då ska vi förhoppningsvis inte hamna in i den här luftvärnszonen här. För nu är de ju som sagt beredda på att vi kommer. Var även försiktiga med, för det finns ju trupper utspridda här i terrängen. Så att var observanta på om ni blir, tar beskjutning och så. Och grupperna är då Enfield 1, Airfix, Biscuit, Vision. Grupp 2 är Circuit, Shooter, Thorngrove. Och grupp 3 är Pagan, Double Tap, Sugar. K-tid är preliminärt 8.30 för grupp 1 och 30 sekunder senare för grupp 2 och ytterligare 30 sekunder senare för grupp 3. Och vi har sprängbomber och vi har motmedelskapsel, så att innan upptagning kan det ju vara läge att aktivera motmedel också. Och frekvenser och sånt är som följande, att på special 1 ligger respektive gruppsfrekvens. På H så ska vi ha AWACS och allmän frekvens. Och sen på AG-knappen så ligger Makeup. Transportera, sen kommer jag att tippa. Här hade ju som sagt lite radiostrul, men han skulle i princip bara hänga på oss. Förhoppningsvis vet han också vad tossbombning är för någonting. Vem vet? Jävla livländare, kan de inte få bort kossorna från startbanan? Det är en väldigt bra fråga, som jag inte kan svara på. Fast du är väl livländare, är du inte, Circuit? Fan, kom en ny... En fil 1, håll kort... Nej, jag är från Västra Götland, faktiskt. Livländare ändå lite här. Så säger ni alla som är från Östra Stranden, ni försöker alltid låtsas som ni är från riket. Haha. Det verkar som den väl tilltagna pushtiden var... någonting positivt. Att bara att ta sig in den här förbannade labyrinten tar ju ett tag. Ja, det är
är ni på banan allihopa? En filtret här. En filtret har lite radioproblem från en filtret 3. Vi får se om vi får igång det eller om vi kör ändå. Infilt 2-1 och 2-2 på väg till aktiv bana. Men jag är inte säker på infilt 2-tröja. Träna med oss! Jag vet. Enfield 2-1, verkar som Enfield 2-3 är med i alla fall. Okej, nu är allt bra. Lämna det till livländan att inte kunna räkna till 3. Enfield 1 tar banan. Enfield 3 tar banan. Enfield 3, vi sticker på en gång. Max, fullt upp en aktivbana. Max, släckt!
Och vid punkt 2
Jag går in i final en bit efter någon annan här. Enfield 1-2, var ligger du någonstans? Precis bakom min vän höger. Bra. Enfield 1-2, går in på final. Kör du på marken, försöka taxa av banan snarast och sticka till parkeringen. Enfield 1-1, tar slutställ. Enfield 1-2, ta också ut med sådär. Enfield 2-1, final.